Hej, Johan heter jag, mattefysiklärare på Rudbeck i Sollentuna. Jag tänkte visa hur man skapar en nyhet på Skolsoft som man kan lägga ut så att till exempel all personal på skolan kan se. Lättaste sättet att göra det är att gå till, först logga in på Skolsoft förstås, sen gå till nyheter och publicera en nyhet här. Här kan du fylla i en rubrik, rubbe brukar de skriva i journalistsammanhang. Och sen någon form av text. Här kan du lägga in länkar och grejer. Här finns det också en länkknapp som man kan liksom få hjälp med att infoga länkar och sånt där. Du kan formatera och göra fina grejer. Om du vill skicka till folk, till alla lärare ska vi se. Först ska du välja vad det blir för överrubrik eller vilken del av nyhetsflödet som saker publiceras. Har du ingen aning riktigt så använd övrig information. Har du aning så välj det som passar bättre. Vill du skicka till alla lärare eller att alla lärare ska kunna se det här så är det bäst att välja alla på skolan och personal. Det betyder att även folk som inte är lärare utan kanske studievägledare eller så också kommer se det, men det är bästa valet vi har. Det finns också såna här fria grupper om man vill nå vissa speciella grupper och sånt där kan man göra det. Jag är rätt säker på att du måste välja någonting antingen här i undervisningsgrupp eller till fri grupp. Annars kommer klaga när du publicerar. Sen ställer man också in ett publiceringsintervall. Man säger när saker ska börja synas på Skolsoft och när det ska sluta synas i nyhetsflödet. Och det är typ det. Ska vi säga. Det finns fler alternativ. Vad spännande. Den låter vi bli. Så här, bifoga fil. Du förstår det säkert själv vad det är. Bifoga bild. Gissar att det är inte så svårt att använda heller. Jag har aldrig gjort det själv. Och sen publicerar man och då dyker upp en nyhet. Sen när du har gjort det, det tänker jag att göra nu. Då finns det, om du går till nyheter, så kommer nyheten synas här. Den kommer ett tag synas på startsidan också. Tills den trycks undan av andra nyheter. Vi ska se nyheter. Så kan du också gå till och se mina publicerade nyheter. Och då finns saker som du har skrivit in här. Klickar på den så kan du gå in och redigera den här. Tänkte jag säga, jo här, ändra. Och då kan du ändra hur den här texten ser ut och sånt där. Om du skulle vilja det, upptäcker stavfel eller vad vet jag. Så, det var det. Hoppas det ger upplysning som är värdefull. Vi ses i en annan video. Hej då!